Hej! Välkommen till dagens lektion. Idag ska vi följa med Hamid till en skoaffär. Hamid vill köpa ett par bekväma skor. Han letar efter ett par skor som han kan ha på fötterna under långa arbetspass och fortfarande känna sig bekväm i. För att hitta rätt skor ber Hamid om hjälp från en av försäljarna. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig? Jajamän, absolut. Vad gäller det? Jag är ute efter ett par sköna sneakers typ. Jag står upp och går mycket på jobbet så det är viktigt att det är bra dämpning i sulan. Aha, jag förstår precis. Jättebra att du tänker på fötterna. Har du någon speciell stil eller färg i åtanke? Eller kanske något märke du gillar? Nej, inte direkt. Bekvämligheten är viktigast. Kanske något som är lite sportigt men ändå funkar till vardags. Och gärna något som andas bra så att fötterna inte blir så svettiga. Okej, då har jag några bra alternativ här. Kom så ska jag visa dig. Vi har ett par nya modeller från Walkwell som är väldigt populära just för folk som går och står mycket. De har en riktigt bra stötdämpning. Walkwell, okej. Har du någon i min storlek då? Jag har typ 43. Ska kolla? Japp, vi har ett par i 43 här. Kolla in dem. Känn på sulan. De är gjorda i ett material som andas också. De känns ju lätta och mjuka. Men min högra fot klämmer åt lite. Det brukar dock ge med sig efter ett tag. Aha, jag förstår. Det är bra att du känner efter ordentligt. Ibland kan det kännas lite tajt i början. Har du provat den andra skon också? Känns det likadant på den foten? Ja, den känns likadan. Kanske är de lite små ändå. Det är möjligt. Vi har samma modell i storlek 44 också. Vill du prova dem? Ja, gärna. Ska jag hämta ett par? Det tar bara en liten stund. Ja, gör gärna det. Tack. Sådär, ja, här är ett par i storlek 44. Hur känns de? Ja, de här känns mycket bättre. Lite rymligare. Vad bra, då passar de nog bättre för dig. Ja, det tror jag också. Då tar jag nog de här istället. Vad kostar de? Är det samma pris som de andra? Jajamän, det är samma pris. 799 kronor. Okej, perfekt. Då tar jag dem. Perfekt. Ska jag slå in dem åt dig? Ja, tack så mycket för hjälpen. Inga problem alls. Hoppas du kommer trivas med dina nya skor. Det tror jag också. Ha en bra dag. Detsamma. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig? Jajamän, absolut. Vad gäller det? Jag är ute efter ett par sköna sneakers typ. Jag står upp och går mycket på jobbet så det är viktigt att det är bra dämpning i sulan. Aha, jag förstår precis. Jättebra att du tänker på fötterna. Har du någon speciell stil eller färg i åtanke? Eller kanske något märke du gillar? Nej, inte direkt. Bekvämligheten är viktigast. Kanske något som är lite sportigt men ändå funkar till vardags. Och gärna något som andas bra så att fötterna inte blir så svettiga. Okej, då har jag några bra alternativ här. Kom så ska jag visa dig.
Vi har ett par nya modeller från Walkwell som är väldigt populära just för folk som går och står mycket. De har en riktigt bra stötdämpning. Walkwell, okej. Har du någon i min storlek då? Jag har typ 43. Ska kolla? Japp, vi har ett par i 43 här. Kolla in dem. Känn på sulan. De är gjorda i ett material som andas också. De känns ju lätta och mjuka. Men min högra fot klämmer åt lite. Det brukar dock ge med sig efter ett tag. Aha, jag förstår. Det är bra att du känner efter ordentligt. Ibland kan det kännas lite tajt i början. Har du provat den andra skon också? Känns det likadant på den foten? Ja, den känns likadan. Kanske är de lite små ändå. Det är möjligt. Vi har samma modell i storlek 44 också. Vill du prova dem? Ja, gärna. Ska jag hämta ett par? Det tar bara en liten stund. Ja, gör gärna det. Tack. Sådär, ja, här är ett par i storlek 44. Hur känns de? Ja, de här känns mycket bättre. Lite rymligare. Vad bra, då passar de nog bättre för dig. Ja, det tror jag också. Då tar jag nog de här istället. Vad kostar de? Är det samma pris som de andra? Jajamän, det är samma pris. 799 kronor. Okej, perfekt. Då tar jag dem. Perfekt. Ska jag slå in dem åt dig? Ja, tack så mycket för hjälpen. Inga problem alls. Hoppas du kommer trivas med dina nya skor. Det tror jag också. Ha en bra dag. Detsamma. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!